Ni kanske undrar vad det här är för någonting. Kan det vara en sadel? Eller kanske något skydd för en sportaktivitet? Men det är det inte. Det här är ett arbetsverktyg som kallas för axelputa. Som har använts på ett svågverk av en person som kallas stabbläggare. Och en stabbläggare, det är en person som bär staplade brädor på axeln. Och då satte man en sån här axelputa över axeln. Spände fast den under armen på motsatta sidan och sen staplade man brädorna ovanpå. Det här var ett ganska tungt jobb och krävde också bra balans för att man balanserade på smala spångar för att sen stapla virket på det här sättet som ni ser här. Just den här axelputan har tillhört August Lindberg från Harnäs. Han började som sågverksarbetare redan som tioåring och då var han så kallad märkpojke, alltså de som märkte upp timret. Sen avancerade han till stabbläggare han blev också LOs ordförande eh, mellan 1936 och 1947.